då. Jag får köra en lite sån här video istället för att jag kan inte köra live på den nya affären imorgon. Det tar 24 timmar ja, för någonting innan jag skulle gjort det igår, men jag visste inte om detta. Så att ja, det får bli en liten video istället helt enkelt. Men som sagt, jag hoppas att ni vill prenumerera på den här kanalen istället. Och som plåster på såren för att vi inte kan, eller jo, min sambo kan fortfarande sända så ikväll, men han kan inte sända live utan han får ju spela in det, alltså när han spelar. Men som plåster på såren i alla fall, så tänkte jag imorgon, antingen innan jag går iväg till macken eller på kvällen, sända typ i 1-2 timmar, beroende på om det kommer in någon och kollar också. Så ha lite tålamod, för det blir lite tabbe från mig och Peters sida, men det händer ibland. Så yes, men ni får ha det så himla bra. Så hoppas jag att ni vill växa med oss som kanal och allting. Men ni är i alla fall bäst som prenumererar på oss, och även ni som bara tittar på den här lilla videon. Men ha det bra nu, så hörs vi snart igen, det lovar jag. Hejdå!